Broke through all the hitches like a right cheek. Yeah, I come and go like a round. They don't want the two be going nah. I'm coming back with the money in the bag. The rubies in my lab, yeah, I'm running with the cash. Nu så ska vi påbörja här och fixa till här så att jag kan måla. För vi har bestämt att jag ska måla på plats, så att säga. Så vi ska flytta sängen, sätta upp papper bakom mot väggen och så. Så att jag bara kan måla. För att det är så himla bökigt att ta ut byrån härifrån. För först tänkte jag säga att jag skulle måla på balkongen. Men där har vi en soffa och den får inte plats där. Och alltså, jag kan inte måla i vardagsrummet heller. För att vi har två katter som gärna vill hoppa upp allting och släppa hår överallt. Så att, okay, jag stänger in mig här och måla helt enkelt. Så drar jag ut lådorna och så målar för sig helt enkelt. Så är du redo? Ja. Ja. Och så kommer jag ut, dra ut lådorna och måla dem för sig och så. Det blir grymt. Alltså det är så mycket repor på den här. Och märken. Från katterna. Är du ansvarig för det? Är det dags att dra igång det här lilla projektet, eller stora projektet med att måla om. Ska se, jag ska plocka fram en putsduk och göra rent nattduksbordet lite grann. Men jag har tagit fram dem här och så ska jag torka av dem, de är så himla dammiga. Så. Hej då pojkar. See you later. Ah. Jag har öppnat fönstret så att det inte blir kvavt här inne. Men här har jag min roller och sån här färggrej. Köpt på Panduro. Och den här rollen, den är en sån skumgummi. Som är, vad ska man säga, den är väldigt så här att den inte har någon textur. Så att det inte blir liksom en textur på borden. Furniture primer också från Panduro. Let's crack this open, eller vad säger man? Så då. Och det jag tänker är att jag vänder på borden. Så att jag börjar i de här skrovlarna, om man ska säga. Det är lite svårare att komma åt. Nu har jag gjort två stycken lager på de här. Jag har inte gjort på översidan, men det gör jag sen. Också två lager ska jag göra där. Och jag tror att det kommer räcka för den beige färgen är väldigt liksom, så här pigmenterad. Så jag tänker att jag ska nu gå in i sovrummet och göra likadant där. Nu när jag ändå har primern igång här. Done.
Nu är det dags för den riktiga färgen. Bara köta på. Jag är stolt av mig själv nu. Alltså jag har hållit på och målat i konstant typ 5 timmar. Alltså jag har gått fram och tillbaka mellan mitt skrivbordsrum, eller vad säger man, mitt kontor och sovrummet och målat lager på lager och kär någon vad trött jag är. Men jag känner att nu är jag klar för nu. Jag känner att nu har jag gjort de lagren som behövs. Sen när det här har torkat lite tills imorgon så kan jag gå in och göra så här final touches på små ställen och så. Men alltså, det kommer bli så himla bra. Jag är så otroligt taggad. Och jag, alltså, jag känner bara redan nu, när jag står här och ser att det är beige, att det blir liksom så mycket öppnare här inne. Hej pojkar, ni har inte varit nöjda idag med att inte få vara med så mycket. Här har vi nattduksborden. Alltså helt otroligt, va? Wow, vad jag är taggad. Och så otroligt fin färg. Och det är då som sagt samma färg som på de dörrarna. Vi frågade nämligen på IKEA för att vi kunde få färgkoden när vi var där. Och det fick vi. Det är sent på kvällen. Men jag som är så otroligt otålig av mig. Och när jag har påbörjat någonting så vill jag färdigställa det på en gång. Så nu så ska jag ta och borra upp, eller borra på knopparna. Och sen in med lådorna. För att alltså, jag kan inte gå här inne. Så jag blir tokig. Och alla mina kläder ligger här i ett hörn. Som ska in i byrån. Så att jag har ju liksom torkat nu så att man kan ta på lådorna utan att få färg på ändarna liksom. Så att jag ska på med knopparna och sen om jag hinner ska jag lägga in kläderna så att det går att gå här inne. Det är några dagar senare och allting har hunnit torka, alltså färgerna då, eller vad säger man, färgen. Och jag har flyttat allting tillbaka till sin plats. Det är helt otroligt vad bra det blir där inne. Och jag har ju även en matta, jag minns inte om jag har visat den i videon. Vi köpte en matta på Mio som blev jättebra. Det ger verkligen den här lite mer mysiga känslan. Men nu ska ni få se före och efter. Alltså det är verkligen helt otroligt vad lite färg kan piffa upp ett rum så otroligt mycket. Det är så mycket ljusare, det känns öppnare, bara ljust och härligt och fridfullt skulle jag säga. Titta på det här, alltså hur himla härligt är inte detta? Och någon gång i framtiden vill jag jättegärna byta ut våran taklampa. Jag vill ha typ någon som är... Ja, men typ en sån fjäderlampa. Det hade passat väldigt bra, tror jag. Jag kommer få jättemycket frågor om det här bäddsättet. Och det är från Hemtex. De har fått in nya, superfina, våriga bäddsätt. Sen, det som vi också ska göra, som jag ska nu strax visa er. Det är att vi ska sätta upp... jag bara anfade jag blev. Men vi ska sätta upp en tavla på varje sida ovanför... vad heter det? Nattduksborden. Och då har jag lite kul beställt posters som passar in på både mig och Carl. Så jag ska visa dem för de har kommit. Men ramarna har inte kommit för de beställde jag på Decennio. Jag beställde deras ljusträ. Alltså sådana här jätteljus brunt trä. Alltså ni fattar vad jag menar. Lite i den här färgen som vi har här inne, den bärsa. Så de här kommer ifrån postery.com. Det är första gången jag beställer därifrån. Men de hade superfina, unika posters som passar mig.
Och jag har också beställt en poster som ska vara i badrummet på väggen. Nu ska vi se. Det här är första gången jag kollar på dem. Här har vi den som ska upp i badrummet. Jordgubbar, kom igen vad gulligt. Eftersom att våran ram som vi ska ha är, vad är den, 40x50, så tog jag den i 50x70 för att tänka att då kommer jag klippa ut jordgubbarna och ha bara. Men sen då till sovrummet. Wow! Det är två män här med färgglada kostymbyxor, det är så Vogue. En golfklubba, ljusrosa bakgrund, passar ju perfekt på Karls sida och han tyckte verkligen om den här. Och sen på min sida, den här! Det står också Vogue så att det är lite samma, eller det är samma tema. Och det här, jag tror att det egentligen är en baddräkt, men det känns liksom som en topp jag skulle kunna ha på mig. Så tyvärr, som ni kanske förstår, så kommer ni inte få se när vi sätter upp de här tavlorna. Men jag lär väl lägga upp det på Instagram eller så. Ni kommer ju få se det i andra videos när det är uppe. Men nu handlar det mest om att måla i den här videon. Ta supergärna och gilla den här videon om ni tyckte om den. Och glöm inte att prenumerera så att ni inte missar när jag lägger upp en ny video. Ja, jag hoppas säkert att ni tyckte det var kul att hänga med här. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hej då!